Kammaren debatterar då svaret från näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna, på interpellation 45 av Lars Bäckman, Moderaterna, drivmedelsprisernas effekt på näringslivet. Ordet går först till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Lars Bäckman har frågat mig vilka åtgärder jag avser att vidta för att stärka näringslivets internationella konkurrenskraft på kort sikt, vilka åtgärder jag avser att vidta för att kompensera näringslivet för de ökade drivmedelspriserna och vilka åtgärder jag avser att vidta för att kompensera näringslivet för de ökade elpriserna. Förklaringen till de höga drivmedelspriserna ligger främst i det allt högre oljepriset. Men beror naturligtvis också på att vissa raffinaderier stängde ner verksamhet under pandemin och det tar tid att komma upp i normal produktionskapacitet. Det är dock värt att notera att ingen del av prisuppgången under det gångna året beror på höjda drivmedelsskatter. Den senaste gången ett aktivt beslut fattades om att förändra drivmedelsskatterna var när den så kallade BNP-indexeringen pausades för 2021 och 2022, något som medför en lägre energiskatt. Fru talman! Långsiktiga åtgärder som främjar utbyggnad av elnät och elproduktion behövs för att möta en allt högre efterfrågan på el. För att åtgärda de skillnader i elpris som uppstår mellan de olika elområdena i Sverige och därmed främja lägre elpriser i landets södra delar behöver de begränsningar i överföringskapacitet som finns i det svenska transmissionsnätet byggas bort. Affärsverket Svenska Kraftnät planerar omfattande förstärkningar av nätet och närmare tredubblar sina nätinvesteringar under de kommande tre åren jämfört med föregående treårsperiod. Flera initiativ har tagits för att skapa så goda förutsättningar som möjligt för att säkerställa att Sverige har en trygg, stabil och klimatneutral elförsörjning året runt. Som exempel kan jag nämna att regeringen nyligen fattat beslut om att ge Affärsverket Svenska Kraftnät i uppdrag att bygga ut transmissionsnätet till områden i Sveriges sjöterritorium. Det kommer att minska kostnaderna för att ansluta exempelvis havsbaserad vindkraft. Utöver det har ju riksdagen ställt sig bakom regeringens förslag i propositionen Moderna tillståndsprocesser för elnät som syftar till att förkorta ledtiderna och göra det lättare att bygga ut det svenska elnätet. Energimarknadsinspektionen har även fått ökade anslag för att korta ner handlingstid för ärenden kopplade till elnätsutbyggnad. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Samtidigt får jag berätta då att Kjell Jansson, Moderaterna, och Lotta Olsson, Moderaterna, också anmält sig till debatten. Varsågod, Lars Bäckman. Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Jag skulle först skicka tack till det stora engagemang som finns på Facebook i Bränsleupproret. Är man inte med i Bränsleupproret tycker jag man ska, om man har Facebook, gå in, gå med i gruppen. Där får man se exempel dagligen från hela Sverige hur de chockhöga drivmedelspriserna påverkar naturligtvis hushållens köpkraft och näringslivet. Vi kan se hur åkare efter åkare efter åkare går på knäna. Och fru talman, jag är genuint orolig för vinterns snö som kommer att komma. Därför att väldigt många avtal som är skrivna mellan beställare och leverantören har inte drivmedelstillägg. Förra veckan var jag i Hofors och besökte ett företag som berättade att när de skrev det avtalet, då har alltså dieselpriset stigit med ungefär 40%. 40%. Och när BS Entreprenad räknade ut nu, så är det i princip så att han får betala för att utföra snöröjning. Även om många företagare är oerhört lojala med sina lokalsamhällen, så tror jag det är få som skulle gå till jobbet för att betala för att utföra jobbet. Och jag pratade med företrädare för branschen och det är tyvärr väldigt vanligt att man inte har bränsletillägg i sina avtal. Vi riskerar alltså att få en vinter som blir väldigt mörk, kall och i värsta fall oplogad på grund av regeringens oförmåga på det här området. Idag larmar LRF. Kostnaderna för Sveriges lantbrukare ökar med 4 100 miljoner. 4 100 miljoner. 4,1 miljarder har kostnaden ökat. Och LRF har räknat ut att diesel 1 miljard. Kvävegödsel 1,8 miljarder. El 750 miljoner. Soja 900 miljoner. 4,1.
miljarder. Det är kostnadsökningen för Sveriges hårt prövade småföretagare. De bönder som ser till att du och jag och alla andra kan äta mat och få mat på bordet. De håller nu på att knäckas av den kostnadschock som är drabbad dem. Och fru talman, vad betyder det på sikt när dieseln kostar 15 kronor i Finland, 15 kronor i Norge, 15 kronor i Danmark och över 19 kronor i Sverige? Och så står ministern här och pratar om världsmarknadspriset. Fru talman, det måste väl vara samma världsmarknad som de nordiska länderna köper sina oljor ifrån? Eller har Sverige en annan världsmarknad någon annanstans så att det skiljer 4 kronor per liter? Någonting som kostar Sveriges lantbrukare 1 miljard. 1 miljard som någon ska betala. Då kan man säga så här, ja, vi för över hela kostnaden på konsumenterna. Men så funkar inte marknaden. Därför att om den svenska köttbullen är dubbelt så dyr som den danska så finns det en annan som kommer att välja den danska. Det är därför jag har ställt den här frågan. Vad får det för konsekvenser nu för Sveriges internationella konkurrenskraft att kostnaderna skenar för det svenska lantbruket och det svenska näringslivet? Det borde göra regeringen sömlös. Jag tror att en del av regeringen jublar. Jag tror att en del av regeringen är exakt det här man vill uppnå. Men vad säger Socialdemokraterna? Är det här ett önskat läge? Så vad tänker regeringen vidta för åtgärder? Tack fru talman. Tack för det. Då går ordet till Kjell Jansson, Moderaterna härnäst. Varsågod. Tack fru talman och statsrådet Baylan. Jag tänkte ta upp hela det här med näringspolitiken. Bränsleskatterna är en sak och kostnaderna. Men hela samhället håller på att rasa ihop. Det gamla fina industrilandet Sverige som har världens bästa exportföretag. 52% av BNP exportindustrin som där in pengar som vi kan sitta här i riksdagen och fördela ut i olika bidragsreformer etc. Vi har haverit på Cementa. Det är fruktansvärt att höra att cementindustrin, som vi alltid har brutit själva nu. Nu ska vi bara importera cement från Kina och Tyskland. Gamla Östtyskland, där har de cementbrott stora. Är det miljövänligt att köra från Kina cement hit? Haverit med elförsörjningen, som också driver upp elpriser, enormt. Att bygga en bas på vindkraft, det är synnerligen naivt, vill jag säga. Bygga en energiförsörjning på en dysfunktionell vindkraft som ändras i el när vädret tillåter. Vi har varit världsledande i Sverige på kärnkraft, Sverige. Fantastiska tekniker och duktiga byggare. Och det är driftsäkert, släpper inte ut ett gram koldioxid. Och fungerar 7 dagar i veckan, 24 timmar i dygnet. Alltid fungerar. Istället väljer man att satsa på vindkraft och oljekraft i Karlshamn. 140 000 liter olja i timmen. Fru talman, 140 000 liter olja i timmen. Istället för att bygga kärnkraft. Det finns plats i Forsmark för 2 verk till. Området planerat för 5 etc. Och det skulle försörja hela Mälardalen och Stockholmsregionen. Och tillväxt för omställning till elbilar och dylikt som nu pågår. Bränsleskatterna, det är också precis som Lars Bäckman tar upp. Anmärkningsvärt att Sverige har 4 kronor högre kostnad för diesel vid pumparna än det i våra grannländer. Och det är naturligtvis för att vi har mycket mer skatt på allt. Höga skatter. Staten har med kirurgisk precision sett till att få in skatt på allting. Och ska vi ta det här med elen så är det också fantastiskt att man kan ta moms på skatten. Först energiskatt och sen moms på det. Det är väl enda land i världen som har dubbelbeskattning på energi, vad jag förstår. Jag tycker att det här är skämmigt. Och för statsrådet som är socialdemokrat, Socialdemokraterna alltid värnar industrin tidigare. Historiskt sett. Det har man alltid gjort. Den stora industrin. Dock inte småföretagen. Det har man aldrig gjort. Och det är de som tar mest ryk nu med höga bränslepriser. Småföretagen som kanske måste köra till sina uppdragsgivare 10-20 mil om dagen. Det är inte ovanligt.
för en rörmokare etc. som måste åka. Eller en tekniker, en drifttekniker som ska sköta om värmepumpen på villan eller bergvärmepumpen som har gått sönder eller någonting. Det här är anmärkningsvärt. Hela näringspolitiken har börjat rasa ihop. Och det är väl för att i regeringen är ett parti som är ganska litet som får styra allt för mycket. Och övriga dansar efter. Det är dags att ta tag i det här för att få ordning på Sverige. Det är vi moderater beredda att göra. Tack fru talman. Tack för det. Då går ordet till Lotta Olsson, Moderaterna härnäst. Varsågod. Tack så mycket fru talman. Jag skulle vilja ha en annan liten skruv på den här debatten. Och det är alla de som pendlar till jobbet. De allra flesta har inte möjlighet att åka kollektivtrafik ut i landet. I Stockholm funkar det bra och jag är den första att förespråka om man kan åka tåg eller buss eller pendla på något annat sätt kollektivt så är det väldigt bra. Men så ser det inte ut ute i landet. Där jag hör personer som aldrig någonsin har kontaktat mig tidigare och som säger att nu är måttet rågat. Man kommer inte att ha råd. Det lönar sig nästan inte att åka till jobbet om man har några mil att pendla. Och ofta så är det ju så att för en rörlig arbetsmarknad ute i landet i många av våra småorter så är det här att en person i familjen kanske kan få jobb i närheten och den andra måste pendla många gånger långt. Och även om man vill vara så klimatsmart som möjligt, man skulle kanske gärna vilja ha en elbil att pendla med, vilket inte är läge kanske om man är ung och precis har startat. Elbilarna är idag rätt så dyra och sen ska ministern vara glad om inte alla ställer om till elbilar, för det finns inte el till det helt enkelt. Men man är tvingad att åka bensin eller diesel och då kostar det väldigt mycket. Och jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Om jag ska uppmuntra till att man faktiskt stannar hemma och gör maten hemma och lever lite billigare än att man fortsätter att pendla till jobbet. Och det är också så att mycket av kompetensen som ministern tidigare lyfte, fru talman, finns ju inte alltid i närområdet, utan vi ser att många hantverksyrken och specialistkompetens, de finns på andra orter och man behöver pendla till sitt jobb. Så den här utopia där som Miljöpartiet ofta säger att vi ska cykla till jobbet och åka kollektivt, det är ett lyxproblem att kunna göra så. Ett lyxproblem som finns i våra stora städer och där är ju det en jättebra lösning. Men så ser det inte ut i landet och vi kan ju inte, så länge vi inte har löst elproduktionen så att vi alla kan åka elbil och vi inte har kommit ner i sådana priser på elbilarna så folk kan välja det, så måste vi göra det möjligt för speciellt unga familjer att pendla. Och det är också så att jag tror att regeringen behöver gå hem och titta på skattesystemet, för det här är ju en skattebas som är jättestor, för man finansierar ju andra saker i statsbudgeten med just bensin- och dieselskatterna. Och den dagen vi alla har blivit klimatsmarta och cyklar så kommer skatteintäkterna att se helt annorlunda ut. Och då är ju frågan, är det rimligt att småbarnsfamiljer ute i landet som pendlar till jobbet ska stå för en större del av skatten till staten än vad en familj i innerstad som har möjlighet att åka tunnelbana eller buss eller på annat sätt. Det här är faktiskt en solidaritetsfråga också som ministerns parti brukar prata mycket om. Är det rimligt att folk ute i landet ska stå för en större del av skatteintäkterna? Tack så mycket, fru talman. Tack för det. Då går ordet till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är ju helt uppenbart, fru talman, att det är ganska stora utmaningar i den globala handeln just nu. Vi pratar här om oljepriset som ju har gått upp kraftigt, raffinaderier som har stängt under pandemin och som nu ännu inte har öppnat, och det i sin tur skapar ju i ett läge när den ekonomiska utvecklingen, tack och lov ska jag säga, har vänt uppåt. Inte minst i Sverige. Sverige är ett av de länder som under pandemin och efter pandemin har ju starkast ekonomisk utveckling. Det är bra. Men det har ju också gjort att när utbudet inte hänger med efterfrågan, då får du den här typen av kraftiga prisökningar. Och då vill ju Lars Bäckman här hävda att det är den svenska regeringens fel. Då sätter han ju väldigt stor tilltro
till hur mycket vi påverkar ute i världen. Det är ju, här händer ju i varje land. Det är ju bara, oavsett om det är Tyskland eller för den delen Nederländerna, Belgien, Frankrike, har vi ju samma diskussion av samma skäl. Likväl ska man ju också konstatera att det är ju inte bara på oljepriset och på gaspriset och på elpriset, utan också en massa andra råvaror som detta syns. I viss mån, i vissa delar för den svenska basindustrin kan det naturligtvis vara bra, därför att när världsmarknadspriserna är höga så får vi naturligtvis också mer intäkter. Men när det gäller sånt som vi är beroende av, som i det här fallet bensin och diesel, så är det naturligtvis inte bra. I längden, och pratar vi på lång sikt, fru talman, naturligtvis finns det ju bara en väg framåt, och det är som Lotta Olsson pratar om, nämligen att ställa om till en inhemsk råvara, antingen el eller biodrivmedel av olika slag. Det tar tid, så är det ju, men riktningen måste ju ändå finnas där, både för klimatets skull men också för ekonomins skull. För det här beroendet på importerad olja från Ryssland eller för den delen Mellanöstern, det tror jag att vi kan vara överens om. Det är inte bra i längden av många, många olika skäl. Sen är det ju så, fru talman, och det är klart att vi ska följa detta noga och försöka hjälpas åt. Men när det gäller internationella konkurrenskraften, där sitter ju alla länder i samma båt på något vis. Här har ju oljepriset och därmed också bensin- och dieselpriserna åkt och berg- och dalbana. Och jag vill bara återigen understryka att det här beror ju inte på några justeringar i skatter de senaste åren i vårt land, eller i år för den delen. Sen är Kjell Jansson inne på en beskrivning som jag ju verkligen inte känner igen. Hela landet faller ihop. Jag förstår att man i opposition ska vara kritiskt granskande, Kjell Jansson. Men någon måtta får det väl ändå vara på beskrivningen av den svenska industrin. Jag förstår att den moderata hållningen för 10 år sedan var att industrin var någonting som hörde historien till. Men ser inte Kjell Jansson alla stora investeringar som sker i vårt land? Att det är de största utmaningarna, flaskhalsarna för den svenska industrin och näringslivet, både nu och de kommande åren, är ju efterfrågan på kompetent arbetskraft. Arbetskraftsbrist. Det kunde man ju inte tro för 10 år sedan. Men så är det ju, Kjell Jansson. Och det är klart att då finns ett antal utmaningar. Kompetensförsörjningen är en. Se till att vi inte bara kan säkra el, för vi har ju stora elöverskott, utan också effekt på rätt plats när det behövs. Och det handlar om att fortsätta bygga ut nät. En investeringstakt som, precis som jag nämnde, ökar med 300% de kommande åren. Tillståndsprocesser, ja. Där behöver vi, både när det gäller reglerna men också tillämpningen av dessa, se till att det blir bättre och smidigare utan att överge viktiga värden som en ren miljö, rent vatten eller ren luft. Så fru talman, ja, det finns utmaningar. En del av dessa har kommit fram, men också stora, stora möjligheter. Och löser vi dem gärna också tillsammans, så tror jag också att det kommer bli väldigt, väldigt bra. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. En företagare från Sandviken, han åkte till Norge i fredags. Han la upp en bild på sin Instagram och Facebook. När han tankade i Sandviken i fredags så betalade han 19 kronor och 2 öre för diesel. Så åker han till Norge. Åker och tankar. Och fru talman, för den dieseln betalade han 15 kronor och 19 öre. Här står alltså näringsministern och pratar om att det är internationella faktorer som påverkar dieselpriset i Sverige. Men fru talman, precis som jag sa i mitt första anförande, diesel i Danmark runt 15 kronor. Diesel i Finland runt 15 kronor. Och diesel i Norge i fredags 15 kronor och 19 öre. Och Sverige i fredags var det 19 kronor och 2 öre. Fru talman, det här är naturligtvis förödande för det svenska näringslivets konkurrenskraft. Det är förödande för det företag i Ljusdal som har en produktionsanläggning som på ett världsklassföretag faktiskt, som är underleverantör till ett stort internationellt företag. Varje natt går deras produkter från Ljusdal till Mjölby. Det betyder alltså att det måste vara farbara vägar, såklart, nu när det blir vinterväghållning. Men det betyder också att man måste kunna frakta produkterna till en rimlig kostnad. Och vad tror fru talman det betyder?
när dieselpriset stiger med kanske 40% på relativt kort tid. Och när våra grannländer får en konkurrensfördel som beror på den svenska regeringens inhemska politik. För jag tror inte näringsministerns ens på en SSU-kongress skulle kunna få de unga socialdemokraterna att tro att dieseln i Sverige kostar 19 kronor på grund av ett världsmarknadspris när den kostar 15 kronor i Finland, 15 kronor i Danmark, 15 kronor i Norge. Och fru talman, då har vi inte ens pratat om vad den kostar i Sydeuropa, vad den kostar i Spanien. Jag har inte ens pratat om de 12 kronor per liter det kostar där. Och vad betyder det för den svenska konkurrenskraften? Vad betyder det när regeringen slår ut företag i Sverige, riskerar att slå ut företag i Sverige? Precis som jag har pratat om i andra debatter. Cementbrist, elbrist, tillståndsprocesser. Ja, Norge kan väl jubla. Norge kan väl jubla över att vi skrämmer jobb till Norge från Sverige. Men vad betyder det på sikt i Sverige? Jag skulle ändå vilja veta, nu går LRF ut i ett stor larm på Aftonbladet debatt idag. Jag vet inte om näringsministern läser Aftonbladet, men man kan läsa den ibland också. Och man pratar om kostnadsökningar på över 4 000 miljoner. Och jag hade ju ställt 3 enkla frågor till näringsministern. Relativt enkla att besvara. Det jag hade frågat, hur avser då ministern att kompensera näringslivet för de ökade drivmedelspriserna? Det är en konkret fråga. Vilka åtgärder avser ministern att vidta för att kompensera näringslivet för de ökade drivmedelspriserna? Och den andra frågan är, vilka åtgärder avser ministern att vidta för att kompensera näringslivet för de ökade elpriserna? Ser ministern den press som småföretagarna är utsatta för som är medlemmar i LRF? Tror ministern att det påverkar konkurrenskraften för det svenska jordbruket med den kostnadschock regeringen har påfört dem? Jag tror att det är många som förväntar sig ett svar av ministern. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och statsrådet Baylan. Ja, det absolut behövs en ny kompetens och det är arbetskraftsbrist, framförallt på stora nya industrietableringar, framförallt i Norrland. Men vi har ju 640 000 arbetslösa, långtidsarbetslösa. Det är kanske möjligt att få dem i jobb. Om de inte får lika mycket bidrag som de inte jobbar, då kanske de måste börja jobba. Så fungerar ju världen. Och så försöker vi uppfostra våra barn. Det kanske är bra att vi har den politiken också i Sverige. De här höga bränslepriserna, de håller på att knäcka både landsbygd och småföretagare. Det är en sak att bo på Södermalm och ta tunnelbanan 2 stationer in till Gamla stan eller till Sergels torg. Men den världen, det är inte huvuddelen av våra invånare i Sverige. Inte ens i Stockholms län som jag företräder är det på det sättet. Vi är oerhört bilberoende. För att ta oss in till stan och sköta våra jobb. Vare sig man är riksdagsledamot, småföretagare eller sjuksköterska eller tekniker i ett företag så måste man ha bilen. För skulle jag åka buss in till Stockholm skulle det ta mig enkel resa 4 timmar från skärgården. 4 timmar enkel resa. Och det kan vem som helst räkna ut att det gör man inte. Då tar man bilen så tar det 1,5 timme istället. Och frågan kvarstår, som Lars Bäckman också ställer. Varför har Sverige 4 kronor högre bränslepris än övriga nordiska länder och övriga länder inom EU? Vi brukar alltid jämföras med EU i allting. Men tydligen inte i det här fallet. Och för att nämna USA, om man törs göra det här. De har ju extremt mycket lägre priser på bränsle än vad vi har. Där är det ju liksom dynamik i ekonomin, lägre skatter och mera fritt kapital hos företag och människor. Höga skatter kväver tillväxt. Höga skatter kväver investeringar. Så frågan kvarstår. Vad tänker statsrådet göra åt bränslepriserna? Kommer statsrådet att göra en översyn av skattenivån? Vi moderater har föreslår 1 kronas skattesänkning på bränsle. Det är en försiktig åtgärd som vi tycker borde vinna gehör som läget är just nu i Sverige med de höga priserna.
Sen har vi en annan kille som sitter borta i Ryssland och styr det här nu. Han har precis fått som han vill. Han har byggt en gasledning. Merkel, som har gjort så mycket bra, gjorde ett stort misstag. Hon avvecklade kärnkraften i Tyskland för att miljöpartisterna drev på det. Nu är tyskarna beroende av gas. Och han sitter och skruvar på kranen och styr priserna nu på energi för hela Europa. Högst olyckligt, vill jag säga. Tack, fru talman. Tack för det. Och där fick ledamoten lite längre tid på, som kompensation för att jag inte hade startat klockan korrekt. Då går ordet för ett avslutande inlägg i debatten till Lotta Olsson, Moderaterna. Och nu ska jag starta klockan. Tack så mycket, fru talman. Det är ingen extra tid här, men det får vi leva med. Nej, men världsmarknadspriset påverkar naturligtvis. Vi var på en studieresa och såg på olika nya energisystem i Förenade Arabemiraten. Och där hade man ett oljepris eller bensinpris som var 1 krona motsvarande. Man hade inga skatter alls, och naturligtvis så är det väldigt speciellt att man har egen produktion. Och så världsmarknadspris kan man ju inte hänvisa till, utan det är naturligtvis hur mycket skatt man vill lägga på olika saker. Och skatter kan ju vara väldigt bra för att minska konsumtionen av vissa saker. Det finns ju ändå säkert ett samband mellan att vi dricker mindre alkohol när det kostar mer eller röker mindre om det kostar mycket pengar. Men dilemmat är ju då vi måste ta bilen eller ta en firmabil som vi använder i tjänsten eller jordbruket, och vi inte har något alternativ. Det måste ju finnas en skillnad. Jag har en känsla ibland att debatten mycket handlar om att män i de stora städerna sitter och åker dyra SUVar och gör slut på massa bensin och diesel. Och det kan ju vara en sak, men det måste ju finnas ett system där vi inte tar ifrån människor möjligheten att komma till jobb och utveckling i deras ort utifrån att priserna faktiskt är för höga. Och det här blir kontraproduktivt om vi ändå vill att människor ska komma i arbete, vilket är ändå en väldigt viktig styrmedel, att så många som möjligt av oss går till jobbet och bidrar till det svenska samhället. Tack så mycket, fru talman. Tack för det. Då går ordet till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Låt oss ändå hålla oss till fakta. Det är klart att energipriserna spelar roll för konkurrenskraften. Mot den bakgrunden är det väldigt bra att vi för våra företag har bland de lägsta elpriserna i Europeiska unionen, till och med efter uppgången. För uppgången är ju skett över hela Europa, och Kjell Jansson har ju helt rätt. Det är klart att det till viss del beror det på det energiberoende som Europa har, bland annat på Ryssland. Jag skulle också säga Mellanöstern. Och vägen framåt, steg för steg, måste ju handla om att bli av med det energiberoendet. För det här handlar ju inte bara egentligen om utbud och efterfrågan. Det handlar ju också om geopolitik på ett sätt som ju naturligtvis påverkar oss alla. Även om, ta exemplet som Kjell Jansson tar upp, fru talman. Sverige använder ju väldigt lite naturgas. Vi har en del i Västsverige för industriella ändamål. Men i stora delar så använder vi ju inhemsk elproduktion med vattenkraft, kärnkraft, vindkraft, mer och mer också solceller. Sen är vi ju beroende av fortfarande huvudsakligen, någonstans 80% av drivmedlen i fordonssektorn är ju fortfarande oljebaserade. Och då märks det när oljepriset går upp. Inte bara i vårt land, märks ju överallt, i Europa, ute i världen. Och det är klart, man kan ju hålla på och höja rösten och försöka låta som man vet vad man pratar om, men faktum, fru talman, om regeringen inte, varken under förra året eller i år, har rört några energiskatter på det sättet och priserna ändå går upp, ja, då finns det ju en orsak, och det är naturligtvis att vi har en internationell uppgång på diesel- och bensinpriserna. Den kan skifta från länder. Ta exempel som vi har från ledamoten Bäckman. Jag läser ju också tidningsartiklar, Lars Bäckman, det händer. Och i samma tidningsartikel så stod det att dieselpriset var ju högre i Sverige än i Norge, men bensinpriset tvärtom till och med var ju lägre i Sverige än oljelandet Norge. Och då har du ibland människor som åker över gränstrakterna när det finns den typen av diskrepans. Likväl klart att vi följer den här utvecklingen, och självklart för vi också en diskussion. Ta LRF som ett exempel. Det är klart att vi följer den
den utvecklingen och för dialog kring hur vi, särskilt om det här pågår över tid, fru talman, då måste man ju naturligtvis hjälpas åt. Sen är det ju så, fru talman, när vi pratar om själva konkurrenskraften och utvecklingen i vårt land. Jag skulle nog säga, utöver det som är energipriserna det vi diskuterar, skulle säga att den absolut största utmaningen, Kjell Jansson, det är att utbilda människor. Den här idén om att man kan, om man bara plågar de som idag inte är utan arbete med lägre ersättningar så kommer de att ta jobb. Problemet är att det kommer inte hjälpa om man inte har rätt utbildning och kompetens för de jobb som växer fram. Då riskerar du istället både göra människor fattigare och inte lösa näringslivets behov av kompetent arbetskraft. Vi gör tvärtom. Vi både investerar i näringslivsutveckling. Vi ser till att människor i vårt land får rätt utbildning för att kunna ta de jobb som växer fram. Jag tror att det är den enda egentligen framkomliga vägen. Den här moderata idén att om man plågar människor tillräckligt kommer de ta jobben. Det kommer ju aldrig komma. Om, jag menar, inte kommer Northvolt att anställa någon bara för att man drar ner a-kassan eller sjukförsäkringen för den människan. Det måste ju vara en människa som kan göra jobbet. Se till att man kan ha rätt kompetens för att se till att delta i den batteriproduktion som till exempel växer fram i norra delen av landet. Fru talman, det finns mycket att säga om detta och jag tror att i grund och botten är det ju så att vi har en gemensam hållning om att vi bör göra vårt bästa för att hjälpa konkurrenskraften i vårt land. I många stycken redan stark, men vi följer den här frågan och behöver kanske också vidta åtgärder. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack för en intressant debatt, statsrådet. Rubriken i Aftonbladet idag alltså, böndernas larm, vi är på väg in i en matkris. Böndernas larm, vi är på väg in i en matkris. Kostnaderna för Sveriges lantbrukare ökar med ofattbara 4,1 miljarder. Och fru talman, det är en sektor, visserligen bestående av hårt arbetande småföretagare, men sen är det precis som Kjell Jansson sa, vi har hela det övriga näringslivet. Och fru talman, varför dieselpriset har så stor betydelse? Det är naturligtvis för att de flesta transporter som sker i Sverige, jag vet inte om näringsministern har sett det, men jag har väldigt sällan sett tunga lastbilar som kör på bensin. Det är möjligt att det finns, det är möjligt att jag är okunnig, men de allra flesta tunga fordon i Sverige går på diesel. Snöröjningen, snöplogningen, långtradarna som fraktar insatsvaror och produkter. De här långtradarna, varje gång man ser en långtradare ska man vara glad. För då vet man att någonstans har en producent och en köpare hittat varandra. Det är så man skapar jobb, fru talman. Men det blir väldigt lite svensk mat på bordet, fru talman, om regeringen inte agerar när kostnaderna för Sveriges lantbrukare stiger med 4 000 miljoner på väldigt kort tid. Och då misstänker jag att det var fler än jag som inte hörde något svar från ministern. Det var en väldigt enkel och rak och konkret två frågor. Vad gör regeringen för att kompensera för ökade kostnader för drivmedel? Och vad gör regeringen för att öka för ökade kostnader för elpriser? Och jag är 100% säker på att ett kattregister inte löser de två frågorna. Det är jag 100% säker på. Så jag vill gärna veta vilka två åtgärder avser regeringen vidta så att vi får svensk mat på bordet och svensk konkurrenskraft och svenska jobb i Sverige. Tack fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack fru talman. Det är ju kanske så att ledamoten Bäckman redan känner till det, men det är så att det finns också fordon som går på el. Inte tillräckligt många. Också tunga fordon. Våra stora fordonstillverkare Scania och Volvo har ju lanserat i princip på varenda område. Fortfarande en alldeles för liten andel. Men det är klart att det är på sikt det som är vägen framåt. Att vi har fordon som går på svensk el, ren el. Vi har också fordon, tunga fordon som går på biodrivmedel. Olika slag, fortfarande inte tillräckligt mycket. Jag tror att andelen i den svenska fordonstrafiken på vägtrafiken är ungefär 20%. 80% är fortfarande beroende av fossila bränslen. Och det är klart att när du har den där här typen av väldigt kraftfulla slag i drivmedelspriserna så är det klart att det måste man ju följa noga och i dialog med de här branschorganisationerna också se om de varar över tid, vad gör man då för att se till att hjälpas åt, och det kommer vi naturligtvis också att göra i den här regeringen.
Sen är det ju så, fru talman, att det är klart att det går att vara populistiskt och säga att vi ska sänka skatter när drivmedelspriserna är höga. Förra året var de låga, i år är de höga. Men man får ju inte glömma den lilla detaljen att vi kan inte i längden vara beroende av rysk olja eller olja från Mellanöstern. Samma olja som, precis som Lotta Olsson sa tidigare, är det som är själva grundproblemet till varför vi har skapat ett gigantiskt klimatproblem. Då kan man inte tro att men vi gör det just nu. Utan steg för steg, medan vi hjälps åt, steg för steg måste vi bli av med detta beroende. Både för vår egen skull, vår ekonomis skull, vår konkurrenskrafts skull, men också för klimatets skull. Och då kan man inte som Moderaterna populistiskt så får lägga upp fingret och säga nu sänker vi skatten bara för att det är någonting som människor vill höra här och nu. Det håller inte i längden. Tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 45 av Lars Bäckman, Moderaterna, drivmedelsprisernas effekt på näringslivet.